Ja, då var vi tillbaka här några dagar senare. Jag missade tyvärr brawlen för jag inte kunde köra på några dagar. Men nu är jag tillbaka här. Jag tänkte köra Arena. Jag har kört en innan och jag råkade förlora. Jag vet inte om jag filmade in det, jag kanske gjorde det. Men jag gör så här att jag kör. Jag skulle nog ta bort det där. Det är bra i alla fall. Jag kör sådär. Får ut mycket board liksom. Han har inte 2-1-1, snälla. Okej, det är lugnt. Jag har fixat en macro till min mus så att istället för att klicka så här så blir det liksom oh shit. Time for killing. Och nästa turn kan jag köra den där. Jag vill köra den här, men alltså jag har inte så mycket battle. Jag har Battle Cry däcket. Men ja, jag har liksom Bran också. Men jag tror jag måste köra den där ändå. Oh shit, det här är kul. Nej, vad CP det ser ut. Okej. Kan du få ett ut? Ja. Jag tycker vi tar Lava Burst, va? Så gör vi sådär. Ja. Oh, det där är en beast. Jag visste inte. Jag tror vi klarar oss ändå. Okej. Ja, jag kör Lava Burst. Japp, Lava Burst. Så skulle vi kunna göra bara sådär. Ja, kom igen. Okej, 4 mana nästa turn. Då borde det bli en sån där. Om jag drar en Battle Cry eller inte. Jag skulle vilja dra en Battle Cry. Det är en Battle Cry. 2 damage, va? Ja. Då hoppas jag att den dödar den där då. Okej. Battle Cry, tack. Shall we put a kink in their plans? Och så är du seriös? Är du seriös? Okej. Han kan köra sin power om han vill. Det är lugnt för mig. Det är lugnt för mig. Okej. Inte bra för mig. Det där är en bra toppdeck.
Ska vi dra 2 kort? Nu ska vi dra 1 kort. Det blir så där tror jag. No, smash! Sneak attack. Det är sådär. Hoppas verkligen att han inte har swipe. Oh, tack. Det är chill. Lugnt för mig. Det här gillar vi. Oh shit, just det. Sneak attack. Det där gillar jag. Okej. Drar du 2 kort eller? Ja. Dödar du? Ja. Okej. Då kör vi väl... kan dra 2 kort. Tror vi gör så här. Elements guide. Sneak attack. Tror jag. Muckla. Det är nice. Då får vi köra nog muckla den och den. Gör power. Tänk att få den där Divine Fury. Oh shit. Alltså han har väldigt bra kort. Han har väldigt bra kort. Ja. Okej, nu nästa turn. Varför jag trade av? För att jag vill inte att den där ska ta en. Jag hoppas inte att den kommer dö än. Han kan swipa ner den. Fast då är det jävligt stor fail som han gör. I must safeguard the land. Okej. Det är lugnt. Varför attackerar han? What? Varför attackerar han? Ja, jag bryr mig inte. Oh yes, jag fick en taunt. Kunde jag inte fått Bran? Då kan jag göra med dubbel med den där och dubbel med den där. Så fan. Skulle vara roligt. Oh, en muckla. Min muckla är bättre. Well played. Jag har typ vunnit. Yay. Okej. Well played. Vad blir det utan? Det blir 9 och så 12 och så 18. Ja, precis. Jag hade ju den också, så jag hade ändå fått plus 1 damage. Okej. 1-1. Alltså jag fick en lose i början, det var sämst. Det var sämst. Fast den videon laggade sönder så jag kan inte lägga upp den. Men han hade tur, jag kan säga det. Han hade väldigt tur.
Men... My hammer burns with holy fire. For Doomhammer. Okej. Sådär. Kan jag få dra... Kan det se rätt okej ut? Jag vill gärna dra någon 2, 3, okej. Jag känner en ny hero. Får vi hoppas att jag vinner då. Okej. Nu gör vi väl sådär bara. Och spell damage, det är nice ändå. Jag tror jag kommer köra den där. Om jag drar en 2. Snygg animation. Eller så sådär. Såg ni animationen med Airpower? Den var rätt snygg. Nej. Helvete. Ja, det kunde spela den där. Den hade fått 1-1. Det hade varit roligt. Ja. Airpower, kolla nu. Så snyggt ut. Det ser så snyggt ut. En till overload, ser ni? Jag hade kunnat buffa jättemycket. Jag går lite YOLO-face just nu. Men sen vill jag inte göra hammer hero power där. Det hade inte varit värt det. Bra play. Okej, OP. Jag är väl sådär. Det är 4 månader nästa, va? Det är lugnt. Okej. Kommer bara kunna göra med mitt vapen. Inget taunt. Okej, men det är chill. Det är chill. Det är chill. Elements guide me. Shall we put a kink in their plans? Ja. Jag gillar inte läget just nu. Jag tycker att han leder. The Frost Wolves stand ready. Oh shit. Så jag har reincarnate, så det är lugnt. Did he bring some stand ready. Elements guide. Där. Nice totem också. Jag gillar den där playen. Den här playen var bra. Jag satt lite tyst när jag gjorde playen för jag typ tänkte att jag inte skulle göra fel. Okej, kan jag få top deck? Top deck lovers. Tack. Tack. Thank you. I thank you. Jag behöver inga card just nu. Mokla. Vi är sådär. Ja. Mokla är inte bra late game. Inte bra.
Den hjälper honom mer än vad den hjälper mig liksom. Så han skulle fått den där till 9-9 istället för en 7-7 typ. Det gillar ingen. Flame Tongue gillar jag. Den där healar upp mig till fullt liv nu. Oh damn. Oh shit. What? Alltså det där... Är han dum? Det tar 5 damage. Jag kan döda den. Yes. Top decks. Jag tar damagen. Ja. Jag måste... Sådär. Bran, tack. Det här är varför jag tar damagen, för jag har healbot. Har vi Bran? Ja. Då blir det 16 HP istället för 8 HP. Det är alltid roligt med lite mer liv. Okej, ingen trade. Går du face då eller? Ready, sir. Det här är väl Inspire. Ett liv eller? Ja. Men alltså det är lugnt. Jag vill gå face här för att jag vill pusha, för att om han tradar av allting, han tvingas att trada av. Om man skulle våga gå face så skulle jag fixa fullt liv liksom. Eller typ fullt liv. Sen gå face. Du skulle kunna trada in 4-4 och 2-2 i 7-6. 3-3 skulle du kunna döda spelt åt dem. Men jag vill inte att du ska göra det, men det gör det ändå. Okej. Den där har 8 damage nu. Oh shit. Snälla, tack. Om man skulle topptäcka Consecration. Jag måste topptäcka late game kort. Sluta vara smart. Så det här är dåliga kort liksom. Okej. Blir han rädd att döda Bran eller inte? Oh shit, jag har typ förlorat. Jag har typ förlorat. Det är typ GG. Jag kan inte döda dem. Ja. Well played. What? Du har inte spelat så mycket en attack minions. Inte så många. Fan. Så. Tack för 2-1. Tack för 4-4. Det är ganska dumt av dig. Han gav mig precis en chans att vinna. Han har fortfarande extrem board control. Men... Okay.
Reporting for duty. Har jag fått heal-totem på någon av de här? Jag tror jag aldrig fått heal-totem. Äntligen! Ja, när kom den? Äntligen. Seriöst alltså. No, smash! Tack. Healen var bra där. Och topptecken var bra där. Reporting for duty. Okej. Okay. Sidan, snälla kom sida. Fan. Okej. Okay. Oh. Han kan inte ens stödja min... Åh, han har ingen meck. Jag vann. GG. Well played. Jag tror att jag föll, men det är jag inte. Haha. Ja. Well played till det också. Kör vad den till, antar jag. Så får det bli en lite längre episod. Eller gameplay. Eller let's play. Eller ja. Men lev med det liksom. Jag tycker det är skönt att köra. 3 games, 1 klipp ungefär det som jag kommer köra i framtiden. Tror jag. På hur långa de blir. I will fight with honor. Nice. Jag sparar det där. Skulle kunna ta bort den där, men den är bra mot trading-saken liksom. Alltså om inte han har en etta och sen så kör en hero power eller någonting med 2 liv. Jag kan döda den liksom. Det är typ perfekt. Han har kört längre än mig. Han spelar så mycket längre än mig. Det där cardbacket. Så jag kan döda den. Det som är så nice. Elements guide me. Jag hade kunnat spela 2 där för att kunna köra den här nästa turn. Men alltså, jag kan döda den där också liksom. Typ. Ja, det kan jag. Men jag kommer inte göra det. Tyvärr. Nej. Ja, kom igen. Oh, wow. Wow. Battle cry. Det är värt. När han har den där minion ute så är det värt. Jag kan ju topptäcka en 2 mana battle cry. Har jag någon 2 mana battle cry? Oh shit. Ja. Kör vi bara Tusker. Reporting for duty. Ram, oh shit. Ska jag göra det? Jag måste göra det. Elements guide me. Jag måste göra det. Hade vi jätteroligt. Får en stor fin board. Ja. Om inte han kommer igenom den här tånten, då kommer jag ha ganska stort. Eller Kings. Oh shit.
Fast jag har freeze, så jag kan inte spela den. Det där är också roligt med Bran. Who knows what secrets Risky. Det här är så jävla risky. Åh, det är så risky. Snälla, har inte Consecration, Hammer. Top deck! Åh. Face. Åh. Så seriöst. Jag får hålla på lite liv. Fan. Det hade varit perfekt. Det hade varit varför jag hade valt Bran liksom. För jag har massa Battlecry saker. Get in there and fight, maggot! Okej. Ja, Consecration också. Nej, tånt alltså, fan. Reporting for duty. Ja, kunde ha gått bättre. I am the blade that protects. Jag tror jag precis förlorade. Men alltså jag har ju fortfarande 8-8. Jag kanske kan göra så jag kommer tillbaka lite. Haha. Okej, så han tradar av istället för att gå face alltså. Jag skulle inte gjort det. Jag tror jag skulle gått freeze. Jag skulle dödat allt förutom 5-4 tror jag. Det är inte Dragon nu. Reporting for duty. Det är det bästa vi kan göra. Jag har heal på det däcket. Och jag har lava burst. Ja. Sen har jag ett stealth. Fan. Reporting for duty. Hungry crab, alltså what the fuck är det här? Oh shit. Jag kommer inte ens ihåg varför jag tog Hungry crab. Wow. GG. Reporting for duty. GG. Ja. You win this. Well played. Well Oh shit. Jag kör lite till i nästa avsnitt då. Ses. Okej, då är vi tillbaka här då. Arenan som inte gick så bra förra gången. Ja. Men jag hoppas att jag kan få minst 2 wins till. Alltså jag skulle vilja få 4 wins med det här däcket. Jag gillar inte däcket så jättemycket. Så att 4 eller... Ja, det skulle vara nöjd med 4. Men alltså med däcks, typ såhär med Paladin Mage eller andra shaman-däck, då brukar jag ligga runt såhär 6-7 typ hela tiden. Så jag vet inte riktigt varför det går så jävla dåligt på den här.
Ska jag coina den? Nej. Okej. Det är därför man har den. Han har Cobra, fan vad dryg han är. Panther. Vill jag ha overload eller inte? Jag vill inte ha overload. Jag vill ha board. Och vi kör den där battle cry, fast jag kommer inte kunna använda. Så om vi kör, jag har 3 mana nästa, då blir det sådär och sen så 4 mana. Då har jag ingen, så jag kan ta den där. Det är lugnt. I am not a morning person. 3. Ja, Toptex. Okej. Den var en demon. Det här är, alltså, impsen är demons. Jag har haft en battlecry. What you want? Ja. Det är lugnt det här. I wonder. Jag också. Jag tror jag kommer köra den här nästa. Den. Och sen den med en battlecry. Don't mess with Tusk. Oh. Ja, inte den är däcket. Oh. Det är bättre. Elements guide me. Varför är det? Vad ligger vi på? 3 mana nästa. Det blir typ mana tar jag tog det. Jag kan toppdäcka Tuskar. Eller någonting roligt. Precis. Shit. Ships cannon. Ställer shot. Saturn attackerar 2 utan. Hon drar 2 kort. Det börjar med sådär. Sen gör vi Bear Trap. Aj. Aj. Bran. Har ingen battlecry. Fast jag har ju den här. The beasts obey me. GG. Alltså varför har jag så jävla otur? Varför har man så jävla otur? Den där är bra. Den här är bra. Den där är bra. Ja, kul. Kul. Jättekul.
Kommer jag trada. Fan. Hur fan kan jag få 2 wins? Alltså för fan. Nej, inte bra det här. Alltså jag har råd för till i den här däck, så jag får göra det tills nästa gång. Yay, vad roligt. De har inte kommit ut än. Ogre. Jag gillar faktiskt den, men korten kommer väl försvinna, så det här är liksom dust för mig. Visst. Ses vi nästa.